Ulrika Sjöholm heter jag, jobbar som fastighetschef på SFV Utrikes. Vi förvaltar Sveriges statsägda fastigheter. Det är de fastigheter som ligger utanför Sveriges gränser. Ungefär 130 stycken olika fastigheter på 60 olika orter i 6 olika världsdelar. Vi är 20 medarbetare på SFV Utrikes. 2 stycken utsända medarbetare i Moskva och Peking. Vi har också medarbetare som reser ungefär 100 dagar per år. Vår största hyresgäst är Utrikesdepartementet. Vi förvaltar mestadels deras ambassader och generalkonsulat. Det är ambassadkanslier och ambassadresidens och personalbostäder. Sen har vi andra hyresgäster som Business Sweden och Svenska Institut exempelvis. Något av det bästa är såklart det fantastiska fastighetsbeståndet och att få göra åtgärder som exempelvis inom hållbarhet, tillgänglighet och att svensk arkitektur visas upp genom våra hyresgästers verksamhet i fastigheterna. Dessutom så ställs man inför ganska tuffa utmaningar när man jobbar på Utrikes. Och det tror jag skapar en stark sammanhållning bland medarbetarna. Så det är också fantastiskt att få jobba med de här kollegorna.